Hej, jag har tänkt på en sak. Hittills när jag flyttat hemifrån så har jag aldrig gjort sån här stor inköp, utan efter jobbet så går jag till affären, köper vad jag ska äta på kvällen, äter det och ja, sen är det klart. Någonting som jag har börjat märkt på senaste tiden. Om man hittar någonting i affären som man tänker, fan den här inte jag provat men den ser jäkligt god ut, den ska jag testa. Så köper jag den, går hem, käkar den och den var god som fasiken. Jobbar hela dagen och känner att nej, jag ska nog ta en sån där idag igen för den där var riktigt god den där maten. Så går jag till affären igen och då är den slut. Det känns som att det är någon som förföljer mig eller någonting. Det är en helt skum känsla. Men så fort jag hittar någonting som är riktigt gott och riktigt smarrigt som jag ska käka, dagen efter när jag ska köpa det igen, då är det slut. Det är alltid slut. Det är som att det är någon som förföljer mig och köper det jag vill ha i stora, stora mängder. Jag kan komma ena dagen och det är jättemycket utav den här varan kvar. Och sen när jag kommer nästa dag så är den slut. Det är helt otroligt. Har ni råkat ut för det här? Kommentera gärna. Jag blir så trött på det.